Ibland kan det regna, men idag är himlen blå. Ja, med mod och tankar och siffror, löften och svek, som en bibliotekarie i livets bibliotek. Ja, med mod och kort till fru Hansson, en faktura från någon som blir blåst, som är stämplad i Borås. Ett paket till lilla Jenny och en tips finns till Ledins. Och så veckans vackra kärleksbrev till byns enda blondin.